Så tog den slut, också denna minnesvärda vecka. Framåt aftonen reste de hem igen. Hem till Varberg och Öckerö, Gagnef och Färjestaden. Och med sig i bagaget hade de inte några nya sånger, men kanske på ett nytt sätt de sånger som motiverat och burit fram till denna vecka. Och som minnen förstås. Inte bara som nostalgiska tillbakablickar. Heliga minnen. Förknippade med sången om Jesus Kristus. Hur kan jag tacka för allt som du gjort för mig? Varje liten sak är bevis på din kärlek till mig. Vart jag nu är och någonsin jag någonsin kommer att bli, det lämnar jag helt, helt åt dig. Oh,